Alltså. Måste inte vara en pungchock. Hej allesammans, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Det är jag, tack. Jag hoppas att ni har en härlig valborg också. Ifall det nu betyder någonting, jag vet. Alltså jag är typ en sån som aldrig har firat valborg. Det kanske är tråkigt, jag kommer ihåg, eller jag har hört folk som bara: gud, valborg, det är typ största festtillfället på hela året. Jag bara, vad är det? Jag blev aldrig bjuden, alltså, så jag vet inte. Och jag har typ inte ens varit en sån som går och kollar på brasor heller, för att jag aldrig hittat någon brasa. I have friends all 10 seasons. Den här swapen gör jag med två stycken andra tjejer. Amanda Lundgren, youtuber, alltså. Jag har aldrig träffat henne, men jag följer henne här på YouTube. Hon gör så jävla roliga videos, jag älskar henne. Hon känns som en sån tjej som man typ vill vara kompis med. Som säger så här knäppa grejer och som är så här skön och som bara verkar genuint snäll. Som inte vill någon något illa, hon verkar bara så gullig. Och Kissy, Alexandra Nilsson, henne har jag träffat ett par gånger, bara så här ute liksom, aldrig umgåtts riktigt med. Men hon verkar också så jäkla härlig, sjukt rolig, det kanske man inte tror. Jag tror att det har börjat komma fram genom hennes YouTube-videos, men innan så visste man typ inte riktigt att hon var så himla rolig som hon faktiskt är. Skitdriven, ascool tjej. Men swapen går till så då att jag har skickat kläder till Alexandra, och Alexandra har skickat kläder till Amanda, och Amanda har skickat kläder till mig. Och ja, videon är i samarbete med Rev. Jag tror att de flesta av er vet vad Rev är för någonting. Det är en app som man kan shoppa kläder igenom och få inspiration och sånt där. Så det är typ som en marknadsplats, eller typ en plattform för olika webbshoppar. Så att man kan ladda ner Rev, och genom Rev så kan man då köpa kläder från massor med olika webbshoppar. Till exempel Mad Lady. För alla kläder som vi då skickat till varandra i den här swappen kommer från Mad Lady. Och jag tänkte att, alltså det är 5 stycken olika outfits som jag tänkte visa er idag. Varav den första har jag på mig, och jag har en modell också. Välkommen in, modell. För modellen har då på sig samma kläder som jag, fast i en rosa variant. Så det är då en kroppad mjukisset, som liksom en liten mage med en luva, ett par byxor, du kan snurra runt lite grann, ett par byxor med en liten ficka på ena skinkan, och så på sidan så står det Local Heroes. Jättemysig kvalitet, visst är den härlig? Jättemysig. Jättebra. Och så kan man också spänna åt den lite där i midjan ifall man vill. Jättesnyggt, tack så mycket. Den här outfiten kallar jag då för Cozy Cat. Nästa outfit har jag döpt till A Summer Boho Dream. En jättehärlig byxdress, eller jumpsuit som det kallas. Det syns inte riktigt att det är en jumpsuit, det ser ut som en klänning. Med en härlig spets V-ringning. Man kan också dra åt ärmarna. Oj, skjorten är ymt. Ja, det är spets där nere kring benen. Man kan också dra till ärmarna lite grann. Det är tassels, om du vrider dig om så att man får se framför kameran. Det är en tassels som hänger här längs armarna, som man kan dra åt ifall man vill ha dem tajtare eller inte. Väldigt härligt material. Snygg, krämfärgad. Tack så mycket. Nästa outfit kallar jag för Khloe Kardashian Chic. Det är en outfit som jag själv tycker är inspirerad utav Khloe Kardashian. Amanda har satt ihop den väldigt snyggt. Den är ut och in nu. Toppen, det är okej. Det är då en body som är lite grå med smala spaghetti axelband, jättesnyggt. Om du snurrar runt så ser ni också att det är ett par slitna jeans, ljusblåa, och en härlig keps. Kepsen är i mocka imitation, jättehärlig. Om du kan snurra runt igen så att man får se här på knäna, så är det lite slitningar. Skulle du säga att den är hög i midjan eller normal? Normal skulle jag säga. Normal, jättefin, tack så mycket. Och dagens sista outfit kallar jag för Beach Babe. Men den här outfiten skulle såklart lika gärna passa in i stan. Men den består av ett par snygga 501-or, alltså Levi's jeans. Jättesnygga som är avklippta shorts. De, skitsnyggt när man viker upp dem lite så där. Och när fickorna hänger ner under jeansen, tycker jag i alla fall. Om det snurrar runt lite grann så kan man också se att de är lite högre i midjan. Lite svårt att se på modellen, men de är lite högre i midjan, vilket är asnyggt. Alltså det här är verkligen så här Instagram-shorts, jag älskar såna här. Och det är knappar i midjan, eller hur? Flera stycken knappar hela vägen ner. Och ja, alla var inte stängda där, men jättesnygga. Och så en snygg t-shirt som det står Serial Chiller på. Jättefin utsläpp till, nej, till utsläpp hår, tänker jag, som du har. Och om man skulle vika upp ärmarna lite grann också, då blir det ännu mer så här casual, snyggt. Så hade jag personligen stylat t-shirten och kanske stoppat in den lite här fram i jeansen. Så där, så att den hänger lite ledigt på sidorna. Skitsnygg.
Tack så mycket. Och nu så tänkte jag bara berätta en skitkul liten bonus. Jag ska bara byta om först, både jag och Anders. Bonusen är att vi tjejer som har varit med i den här swappen har dessutom fått designa en varsin t-shirt för Mad Lady. Och det här är min. Det står hashtag queen, finns både svart och vitt. Om du snurrar ett halvvarv så ser ni att här i nacken så står det också ILISM. Ser du vad gulligt? Ganska så här figurformad modell som är normal lång, alltså inte kroppad. Jättehärlig. Hur är materialet? Jättebra. Härligt. Tumme upp. Och om du skulle köpa den här då som finns på madlady.se eller om du köper någonting annat från dem så kan du göra det via Rev-appen, för då får du nämligen 15% rabatt just nu. Och köper du någonting nu till och med den 28 maj så är du dessutom med och tävlar om 10 000 kronor plus en date med någon utav oss tre. Så du kan antingen, alltså få, antingen så vinner vinnaren 10 000 kronor och en liten date med Amanda, eller en liten date med mig, eller en liten date med Kissy. Alltså det här är så spännande. Jag tackar er jättemycket för att ni kollar på den här videon idag. Det finns massor med information här under videon. Jag tackar dig för ett härligt och inspirerande mannekängande. Jag blev i alla fall sugen på de här kläderna. Jag hoppas att ni också blev det. Vi ses i nästa video. Tja!